Så här lite sent in på Halloween så ska vi göra typ det sista som finns här i Galloper's Keep. Och det är att ge oss ut på pumpakull. Så vi pratar här med Carla. Och hon kommer se åt oss att vi kan rida bort till portalen som leder till Junosarnas dal. Här måste vi göra det tillsammans med Esme, för att Cassie har inte låst upp Junosarnas dal, så att jag kan inte göra det med henne. Och det kan vara bra att veta för alla som gör det här också. Vilket ni säkert har märkt i och med att jag är ganska sen med den här videon. Tyvärr blev det så eftersom jag inte hade riktigt tid att spela in allting i år. Så vi ska hitta rätt portal. Det är ganska många portaler här numera, så det är knappt så jag hittar rätt själv. Men här borta har vi rätt. Så här bland alla pumpor så går vi rakt in. Och hamnar vid Jaspers pumpafarm. Och här så kan det dyka upp en massa olika spännande saker. Här händer det. Ibland händer det direkt när man kliver ut genom porten, ibland lite efter. För spännande saker händer hos Jasper. Det här är tredje året, tror jag, med de här spännande grejerna. Så det här är inte särskilt nytt. Men det är någonting som många ibland har svårt att förstå sig på riktigt. Vilket jag kan förstå, ibland är det lite trassligt. Men Idris är här ute och hittar på grejer. Så vattnet hos Jasper får lite pandoriska proportioner. Vilket betyder att hans pumpor springer till liv. Jag vill säga springs to life, jag tror inte springer till liv är ett riktigt svenskt term, men det blev så. Så jag ser otroligt gulliga lilla pumpan Irma Gerd, som man förstås kan ha som husdjur också. Jag tror att hon går att köpa om man inte har fått henne genom uppdrag tidigare. Notera tror, jag är inte helt säker på det. Hon är så gullig, så lilla babypumpan springer och gömmer sig bakom mamma pumpa. Och Jasper dansar iväg mot oändligheten och vidare. Och han behöver hjälp, för att hur ska han stå ut med hans levande pumpor här? Han kan ju inte sköta sin pumpafarm ifall pumporna bara springer iväg. Pumporna är besatta. Och han berättar här vad det är som pågår. Han skulle knäppa lite bilder på de fina pumporna till marknaden. Men pumporna råkade bli levande. Så han behöver lite hjälp att få ordning på det här. Och då i första hand ska man lära sig hur man gör det här. Och sen kommer man få springa runt här i Junosarnas dal och bara hitta pumpor. Så först ska man hitta den stora pumpan, klicka på den. Och då kommer tre stycken små pumpor springa iväg. Man ska hitta alla tre små pumpor och sen återvända till den stora pumpan. Och där kan hända lite olika saker, till exempel kan den börja jaga en. Och man måste slutföra det här uppdraget för att få skällskärvor. Så nu klickar jag på stora pumpan. Småttingarna springer iväg. Vi ser vart de går. En ställer sig bakom trädet. Och då börjar jag följa efter mig. Så jag hittar nästa, den står här. Och det är förstås väldigt enkelt nu i början, varför man ska lära sig hur det fungerar. De är lite svårare när man kommer till andra platser. Så nu pratar vi med stora pumpan. Och de är familj! Inte så skrämmande nu, inte. Och godis, säger Jasper. Pumpan öppnas och en själskärva kommer ut. Som jag tror att jag fick. Ja. Så tack så mycket för hjälpen. Kontrollen på fältet är återställd. Och nu kan han ju inte sälja pumporna, för att de lever ju. Det vore ju tråkigt att ta död på dem. Så nu dyker upp en stor pumpa här borta. Den såg ni också vid Galloper's Keep. Och de här kan jag prata med för att lämna in själskärvor för att få belöningar. Och det här vill man inte missa. Jag har lite tur, för att jag har ju spelat det här tidigare. Så jag har redan vissa belöningarna. Men om ni tittar här borta så finns det en väldigt fin liten pumpabelöning. Så om man nu har 99 själskärvor kan man få en grön härlig liten pumpa som husdjur. De här kläderna har jag sedan innan. Jag har redan samlat på mig Poe the Crow. Om ni har missat det så... Eller, den heter inte Poe the Crow. Ja, den här... vad heter den för någonting? Korpen som man får genom Haunted Trail Ride. Den har jag fått. Jag har gjort en livestream med det ifall jag missat det. Så jag behöver inte använda det här. Men om man nu behöver lite hjälp med extra fjädrar och grejer så kan man få tag i det härifrån. Så nu behöver jag ta 99 själskärvor för att få tag i pumpan. Och jag har fortfarande inte fått tag i kläderna från Galloper's Keep. Men då är det så här. Att genom att klicka här kan få lite mer information.
Humporna är lösa i någonstans dal och man kan hitta dem det här och var. Jag tror de dyker upp ungefär var 20:e minut. Eller någonting sånt. Det finns någon sån här tidsram på det här som jag borde ha lärt mig. Men jag får göra så att jag hänvisar helt enkelt till starship.com. I synnerhet tidigare års nyhetsartiklar. Så till exempel nyhetsartikeln från 2020 skulle jag rekommendera. Jag vet att all information finns där för att jag har skrivit den, så jag vet att jag skrev ner allting ordentligt. Och jag borde ha pluggat på innan jag började spela in det här, men man är inte mer människa, jag har haft en lång dag, jag har inte hunnit med det. Är det en pumpa där uppe som jag kan prata med, eller bara en pumpa som är där för dekoration? För vad gör jag nu? Nu letar jag efter pumpor. För att jag vill hitta en till sån här stor pumpa så att jag kan samla på mig mer skällskärvor. Och det bör finnas en någonstans här borta. Jag tror att första året de här var här, tror jag att det tog väldigt lång tid för dem att dyka upp igen när man hade hittat dem. Jag tror inte likadant nu, men jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Jag har inte haft tid att spela så mycket under Halloween-uppdateringen. Så jag har missat rätt mycket faktiskt, vilket är väldigt synd. Men i år har jobbet kommit först, vilket känns hemskt. Men så jag får jobba med det spelet istället för att spela spelet. Och det är väl ändå en ganska bra trade-off. Men där borta tror jag att vi har lite pumpor. För de finns på olika specifika ställen. Så man får liksom bara lära sig de ställen de spanar på. Jag tror att det är ungefär 5 olika ställen de brukar dyka upp på. Så det här är ett av ställena. Så nu får ni se här hur jag gör för att samla pumpor. Vi börjar med att prata med storpumpan. Småttingarna springer iväg. Jag håller koll på vart de sprang. Där har vi en. Och ibland är det svårt att se vart de springer. Så särskilt där nere i skogen är det jättesvårt att hitta dem ibland, tycker jag. Men inte för trassligt här uppe. Det här är nästan lättaste stället att hitta dem på. Och där var sista. Så ibland går det jättefort och ibland tar det lite längre tid. Så nu när vi pratar med storpumpan kan 3 saker hända. Jag är rätt säker på. 1. Den står still. Ingenting händer. 2. Den springer iväg och jag springer efter den. Och klickar på den då jag kommer nära den. Och 3, den kan jaga mig och jag måste hålla mig borta från den så länge som möjligt. Tills den somnar och jag kan klicka på den. Och vanligtvis brukar den jaga mig. Sånt tur brukar jag ha. Den springer iväg. Så vi jagar efter pumpen. Och klickar på den. Så, då somnar den. Och då behöver jag klicka på den en gång till. Och jag får skällskärvor. Så. Och jag fick 3 skällskärvor för det här. Det var inte så illa. Så det här är ett ganska bra sätt att samla skällskärvor på. Jag vet inte faktiskt ifall man har en begränsat antal pumpor på en dag. Det borde jag verkligen veta. Men återigen, tyvärr är jag inte jättepåläst i år. Jag har helt enkelt glömt bort hur det brukar vara. Så nu ska jag tillbaka till Jaspers farm. Jag ska in genom porten igen, portalen. Och vi ska tillbaka till Carla och hoppas att vi kan få lite XP från henne. Så 100 XP till mig, 100 till min häst Ghost Spirit. Och dessutom så får jag lite skällskärvor, vilket kan vara bra. Vi går in här. Och här säger Carla att det är kul att få leka kul med pumpor plus att hjälpa en gammal gubbe. Ja, okej. Okay. Och där får jag lite skällskärvor och lite belöningar. Och då kan jag också passa på att ta den absolut sista grejen här. För att alltså, den är en egen video så kanske skulle vara lite... Sån där. Ja, visst ja. Jag tror att det här kan vara en annan grej faktiskt. Vi kör på med det här för det blir så kort video annars faktiskt. Just här så får man en genomkörning om alla tidigare grejer här med Carla. Just att det är det andra sista uppdraget ska vi titta på. Så här förklarar hon lite grann om Galloper's Keep igen. Och jag tror det är exakt samma sak som jag sa i första videon. Just det att det var ett gult uppdrag. Väldigt intressant. Och jag fick ingenting på det.
Men nu har du gjort allting som finns här att göra, förutom en grej visserligen som vi ska kika på också. Så vad händer nu? Jag får, åh herre Jesus, en herrans massa grejer. Nu när jag har gjort allting som Karl har berättat om i alla fall, så får jag jättemycket XP för min häst. Vill inte ha väntat mig. Men det kan vara trevligt också. Så kan det gå till. 250 XP är jättemycket ifall ni har missat det. I vanliga fall får man typ 20 XP max för en quest. Så att få så mycket XP för ett event quest känns inte så här, oh, hoppsan, okej. Men så är det. Så, vi ser faktiskt inte här vant för den här gången. Och förhoppningsvis så ses vi igen nästa gång.